Hansson-doktrinen efter Per Albin Hansson. Detta är grunden i den politik som styr det här spelet av Hearts of Iron 4. Per Albin Hansson var en intressant politiker som började som arbetarklass och ung rebell, men som till slut blev Sveriges statsminister under andra världskriget. I grunden så var han en pacifist och var också styrande för en hel del nedskärningar, framförallt under 20- och 30-talen, till kungens stora förfäran. Det här spelet går under antagandet att i mitten av 30-talet så har han insett att stormakten Nazi-Tyskland under Adolf Hitler kommer vara ett hot mot Norden och tar därför fram Hansson-doktrinen, vilket är att Sverige ska inte vara neutralt om Danmark, Norge eller Finland blir angripet. På väg hem på spårvagn nummer 12 efter att en äldre rik man hytt med näven åt Per Albin Hansson och kallat honom Per Albin, din kanalje, så kommer en officer hem till Per Albins radhus i Ålsten. Sovjetunionen har förklarat Finland krig. Per Albin måste nu rusa till sitt kabinett och bestämma hur kommer Sverige att svara på detta. Kommer det ligga en krigsförklaring mot Sovjet i tiden? Eller kommer man välja andra metoder för att stödja broderfolket mot inkräktaren? Vi fortsätter spelet och Per Albin bestämmer sig genast för att vad Finland behöver framförallt är material. Finlands försvarsindustri är ungefär i samma skick som den svenska var i mitten av 30-talet och är inte gjord för krigsproduktion. Således så kommer Finland att få leveranser när det kommer till artilleri, luftvärnskanoner och pansarvärnskanoner. Så kommer 25% av den månad av produktionen varje månad att överföras till direkt till finnarna. Stormkanonvagnarna 37 kan man inte avvara. Däremot så kan man avvara 110 stycken bombflygplan av typen B4 Hart, 12 stycken bombflygplan, 103 stycken jaktplan av typen Gladiator och 30 stycken jaktplan av typen J6 Jaktfalken. Man tar också det aningen drastiska beslutet att föra över 20 stycken av den nya B3 Junkers som man har köpt på licens från Tyskland. Detta blir den grunden i den svenska materialhjälpen. Det finns bara ett problem nu här. Vi får vänta tills vår nya request kan skickas. Men så vitt jag vet så kan vi ännu inte skicka volontärer för att hjälpa dem i deras krig. Så, nu kan vi skicka den finska kåren. Det finns bara ett problem. Vi kan bara skicka en division att hjälpa dem. Så vi kommer vara tvungna att splittra den här. Annars, vi gör så här. Första och andra brigaden tar vi bort. Så finska kåren blir helt enkelt finska brigaden. Den här styrkan har inte fått alla sina stormkanonvagnar. Men det är vad vi kan skicka just nu. Vi får inte skicka mer. Och det är för att vi helt enkelt inte ska vinna Finlands krig åt dem. Så vi väljer att finska kåren under Erik af Edholm kommer att skickas. Samtidigt så fortsätter vi vår forskning inom militär taktik.
Våra volontärer är nu på väg. Och samtidigt så har vi då två stycken infanteribrigader som inväntar. Ja. De fick helt enkelt inte åka till Finland och slåss mot Sovjet. Så vi får helt enkelt invänta att våra volontärer anländer i Finland. Och sen får vi se vart vi kommer göra bäst nytta. Vad som är intressant med volontärer i Hearts of Iron 4 är inte bara att vi tillåts hjälpa finnarna med att skicka soldater, utan även det faktum de förväntas anlända den 8 december. Utan även att vi kommer ha befäl över dem. Vi överlämnar således inte befälet över trupperna till finnarna, utan det gör vi själva. Samtidigt så har vi gett finnarna i princip alla våra jaktflygplan. Så vad vi måste göra nu är att se till att vi återstartar produktionen av J8 Gladiator. Trots att vi faktiskt är bara i 30 dagar från att ta fram dess ersättare. Vi snabbar på spelet lite. Och våra volontärer har precis anlänt. Som ni ser här så är Mannerheim-linjen väl bemannad. Och vi kommer skicka våra volontärer till Viborg först av allt. Den finska brigaden är redo för strid, även om de är oerfarna. Längs med gränsen så ser vi också att Sovjet inte har påbörjat något större anfall riktigt än. De har bara nöjt sig med att förklara krig hittills. Förhoppningsvis kommer nu anfaller sovjeterna längs med gränsen. Eller är det finnarna som gör motanfall? Det verkar vara finnarna som faktiskt gör motanfall. Vilket är bra. Det innebär att de håller Sovjet stångna. Samtidigt så har vi i Finland mötts av... Jag vill gärna kalla flyget i Finland för F-19. Det är bara det att vi kan inte skicka flygstyrkor. Vi kan bara skicka materiell. Vi kan inte överföra våra egna flygflottiljer. Vi kan inte utan en krigsförklaring. Och en krigsförklaring i det här fallet vore ödesdiger. I alla fall, finnarna har öppet hånat den svenska doktrinen att inte ha k-pistar bland sina förband. Så således tar vi mycket snabbt fram en k-pist som vi förhoppningsvis sedan även kan dela med oss av till finnarna. Finnarna avancerar faktiskt in i Ryssland. På mittenfronten så håller man upp just nu på att försöka skära av ett ryskt regemente. Så våra volontärer får begäran att de ska ta sig dit. Samtidigt har Japan vunnit en stor seger i Kina. Vi ska försöka att inringa det här förbandet med hjälp av våra volontärer och våra finska vapenbröder. Således påbörjar vi ett anfall mot finnarna. Samtidigt så inser vi också att vi kan bygga nya jaktplan. Så nu ska jag bara pausa här så att jag inte gör för mycket saker på en och samma gång. Det plan vi bygger är... Vänta, nu måste jag gå tillbaka och hitta mitt cheat sheet här. För jag har nämligen en bild där jag tog fram. Där har vi. Så, då har vi där. Och så. Ginie Seversky med uppgraderade vapen kommer bli vårt nya jaktplan. Ja, jag tycker också att det är en väldigt fånig sak om jag ska vara helt ärlig. Den tar liksom inte kostnadseffektivitet in i... Håll positionen! I beaktande. Så jag håller helt med på den punkten. Det finns vissa fåniga detaljer med det. Men jag tror också att det är en balansfråga. Men ja, det är lite konstigt att vissa av K-pistarna som är bokstavligen gjorda för att kunna produceras fort. Inte alls produceras fort, utan att de istället
Åh, herregud, nu kommer fler ryssar. Och nu börjar tyskarna få upp intresset för Skandinavien. Det är inte bra för oss. Vi väljer att den här styrkan ska bli vår nya brandkårsstyrka. Den får en ny befälhavare. Så den kallas helt sonika insats. Ja, men för i helvete! Tyskland har anfallit Danmark. De kommer anfalla Norge. Och enligt Hansson-doktrinen så behöver vi göra någonting åt det. Uppfattat. Så vi skickar ner 2 hemvärnsbrigader dit. Och samtidigt så ska vi... Vi kan inte föra krig mot fienden själv. Vi behöver world tension på 80% innan vi kan begära tillstånd att gå med i de allierade. Det är inte bra. Förhoppningsvis kommer det en inbjudan ifrån britterna att låta oss gå med. Men vi kan inte på eget bevåg förklara krig mot det tyska riket. Eller på annat sätt hjälpa våra broderländer förrän vi... Detta på grund av vårt demokratiska statsskick. Fortsätt framåt! Vik inte! Finska brigaden var lite väl övermodiga i sitt anfall där, så de får falla tillbaka. Ja, det skulle vi faktiskt kunna göra. Send volunteers. Och givetvis så får vi bara skicka en frivillig Danmark. Sen får vi se om våra frivilliga överhuvudtaget hinner dit innan slaget är över. Så vi får skicka frivilliga till Danmark. Sen volunteers, no army, sen så. De kommer att komma fram till Danmark den 28 januari. Och fördelen är att då kommer de antagligen komma fram här i Köpenhamn, och förhoppningsvis kan Köpenhamn åtminstone hålla länge nog. Vi kan också placera våra trupper här i Själland. Så vi snabbar på det hela också. Lend-lease till Själland tror jag dock är... Eller till Danmark, det är bara slöseri. Dock så tror jag att norrmännen kommer få lite lend-lease. Så de får också 25% av vår produktion av kanoner, luftvärn och pansarvärnskanoner. De kan också få motoriserade förband, för det kommer de behöva. Dessvärre så har inte vi varken jaktplan eller bombplan att ge faktiskt. Även om det vore väldigt kul att använda V3 Junkers mot tyskarna. Så vi skickar helt enkelt markförband eller markmaterial till Norge. Samtidigt som vi etablerar en medeltung bombflottilj. Som vi inte har manskap för, därför att vi har inget manskap, därför att vi befinner oss inte i krig. Det här stör mig också. Vi kan gå till conscription law. Och egentligen så ska Sverige i grunden ha extensive conscription. Samtidigt så har vi dock insett att vi ska inte ha tyska bombplan. Framförallt inte ett tyskt bombplan som tyskarna själva inte använder. Så vi ska uppgradera våra bombplan. Nu står det här att det här är Saab B18A, men det är... vi har faktiskt redan en kår redo för Norge, och Norge är redan i krig. Det är bara det att Norge behöver inte för de frivilliga. Utan jag hamnade i det här kriget lite tidigare än vad jag hade väntat mig. Och nej, vi tänker inte köra en fullständig historisk playthrough, så de kommer helt enkelt... kallas för norska kåren, får den kallas. Eller norska brigaden kallar vi den. Det är oftast inte en idé att försöka innan USA har gått med de allierade. USA, det här spelet hanterar Lend-Lease otroligt dåligt. Egentligen så skulle USA i det här fallet mer eller mindre vara väldigt villig att skicka krigsmaterial till Sverige. Samtidigt som Churchill, eller inte Churchill i det här fallet, det är fortfarande Neville Chamberlain.
Stackars Chamberlain, han blev så undanskuffad av Churchills roll i historien. I det här fallet så skulle Storbritannien i princip hurra om Sverige sa: "Här är ni, vi vill hjälpa Norge och Danmark, kan inte vi få gå med i er allians?" Det hade Storbritannien tyckt väldigt bra om. Men det här spelet tar inte det i poäng. Churchill sa en gång att stackars Neville Chamberlain, han trodde han kunde lita på Hitler. Men jag tror inte jag har fel om Stalin. I alla fall, ryssarna kraftsamlar längs med den finska gränsen. Men de verkar inte vara så där överhypade på att anfalla. Vi prövar ett anfall med vår kår från. Det går inte så där jättebra. Den finska kåren har tryckts tillbaka. Jag har mycket jag behöver se, men tack för tipset. Det börjar snart närma sig datumet då våra volontärer ska komma fram. De ska dyka upp den 28. Där kom de. Uppställning. Vi skickar våra volontärer till Själland. Som tur är så har både Storbritannien och Frankrike bestämt sig för att de skickar flygplan till Danmark. Det är nästan så att vi borde placera våra trupper i Odense faktiskt och hjälpa de danska trupperna där. Ett annat alternativ är att vi försöker ta oss till den här hamnen och skyddar den istället. Men jag tror att vi ska hjälpa till med att skydda huvudstaden genom att ta upp ställning vid Odense. Åh, shit, här kommer tyskarna. Vi hann inte till Odense med vår kår innan. Och då får vi heta Danska Brigaden. Danska brigaden har inte heller fått mer än hälften av sina stormkanonvagnar. Political advisor, improved relations kan vi behöva faktiskt. Uppfattat. Tyskarna anfaller. Vi måste hålla dem tills det att danskarnas förstärkningar anländer och vi kan hålla tillbaka fienden. Problemet är att den här brigaden har inte så där jättemycket organisation kvar. Så det kan faktiskt vara så att den kommer behöva retirera till Köpenhamn och försöka hålla Köpenhamn istället. Vi ska också se till att vi faktiskt får ett ruskigt bra försvar där och vi kommer behöva se till att Skåne får byggprioritet på den. Fienden anfaller med 5 divisioner och växelvis framryckning. Förhoppningsvis. Och det verkar som att tyskarna inte riktigt kan hålla sig ifrån. Ja, våra trupper blev besegrade. Men de har lyckats retirera i god ordning. Jag tänker låta trupperna att vänta tills de har fått upp. Belgien har gått med i kriget. Luxemburg har valt att kapitulera. Jag tänker vänta tills den här truppen har återfått all sin organisation innan vi skickar in tillbaka den i frontlinjen. Samtidigt ska vi också ta en titt på vad finska brigaden har för sig. Finnarna har börjat en serie motstötar mot Sovjet, även fast Sovjet verkar ha fått för sig att de ska anfalla Petsamo. Dock så har ryssarna motanfallit vid Mannerheimlinjen och tagit över den. Så fort finska kåren kommer inte överleva det här. De kommer behöva retirera. Viborg har fallit. Herregud. Ryssarna bet tillbaka rejält. Finska kårens uppdrag är just nu att ta sig till Helsingfors.
och där försöka att omgruppera. Helst av allt skulle jag vilja att finska kåren nu gör ett motanfall mot Viborg, men jag vet inte vilket. Åh, herregud, det kommer bli en kapplöpning för finska kåren nu. Ryssarna gör ett motanfall mot den finska brigaden. Order. Den svenska brigaden står i Köpenhamn och hjälper danskarna att försvara huvudstaden. Ja. Även den finska kåren har fått stryk. Problemet är att vi har egentligen bara en brigad. Så vi kommer att... Ja, herregud, nu anfaller ryssarna oss igen. Det blir en kämpande reträtt här så länge som ryssarna inte spärrar vägen för oss. Ryssarna avancerar rätt långt in i finsk territorium. Jag tror inte vi kommer kunna hinna till Helsingfors innan dem. Så vår alternativa destination för finska brigaden blir Tampere. Där vi förhoppningsvis finnarna har tillräckligt mycket flygplan där. Så vi hinner till Helsingfors med finska kåren. Och Sovjet och Finland har skrivit på ett fredsavtal. Antagligen har finnarna gått med på villkoren från början. Det innebär att den finska kåren nu är på väg tillbaka till oss. Än så länge håller vi dock Köpenhamn med danskarnas hjälp. Danskarna kanske inte ser det på samma sätt. Men det är vad som händer i alla fall. I alla fall om ni frågar de som skriver de svenska historieböckerna. Danmark är dessutom betydligt mer befäst än resten av... Eller Köpenhamn är mer befäst än resten av Danmark. Italien har dock gått med axelmakterna. Jag är fortfarande begränsad i hur många volunteer units jag får skicka. Eftersom jag får bara skicka en volontärenhet per land. Dock så är det så att nu har tension gått upp, så vi kan faktiskt fråga om vi får gå med de allierade. Så, nu har vi gått med de allierade. Vilket innebär att vår flotta kommer att börja anfalla tyska mål på Östersjön. Vart tog vår flotta vägen förresten? Bra. Slagflottan befinner sig... Både slagflottan och undervattensflottan befinner... Ja, krig. Eller inte riktigt krig ännu. Därför att vi har inte officiellt erbjudit att gå med i andra världskriget. Det är bara det att jag tror inte riktigt... Uppställning! Får se insatsstyrkan. Det finns bara ett problem. Nu har vi gått med de allierade, vilket gör att ja. Vi kan visserligen skicka in trupp här, men utan en krigsförklaring mot... Dessutom har alla våra volontärenheter skickats tillbaka. Men nu kan vi skicka in insatsstyrkan till Köpenhamn. Där kom erbjudandet att gå med i kriget. Och vi är nu med i andra världskriget. För att göra saken extra frustrerande så har inte vi de politiska poäng som krävs för att öka vår manpower. Order. Inte ens Nisse från Manpower kan öka vår manpower, och då fan är det illa. Paris har fallit, så det känns som vi kanske valde fel sida i det här kriget. Den finska kåren. Finska brigaden får rapportera till Köpenhamn omedelbart. Så den norska brigaden befinner sig just nu i Fria Frankrike, vill att vi hjälper deras, och Frankrike har kapitulerat. De vill att vi slåss mot German Reich, Slovakia, Italien. Vi slåss ju redan mot dem. Liksom, vad är skillnaden? Rudolf Hess är död efter att ha flugit till Skottland och försökt att mäkla fred med britterna. Vad som är lite kul med det här eventet är att om
Hindenburg inte gick under i Förenta Staterna, så kommer Rudolf Hess att kapa luftskeppet Hindenburg och flyga till Skottland med istället för den Messerschmitt 110 som han använde i verkliga livet. Helsingborgs hemvärn har strikta order att inte blanda sig i det här. Den finska brigaden är på väg. Varför skickade ni dem till Stockholm för? Alltså, vi har volontärenheter som slagits i Köpenhamn. Och då bestämmer man sig för att de ska skickas ända vägen bort till Stockholm. Av någon jävla anledning. I alla fall, vi kan nu, så fort vi får manskapet till det, påbörja. Vi ska först se om det finns tyskar över. Ja, tyskarna har skickat in sina jaktplan över landet. Det är i form av Messerschmitt B-109, Avia, Fiat och Fokkers. Vi har ännu inte tillräckligt mycket erfaret jaktflyg. Dock så kommer vi att skicka in våra stridsflygsdivisioner med B-4 Hart över Danmark för att agera närunderstöd för trupperna som slåss där. Svensk närunderstöd är mycket bra och danskarna ska känna sig mycket tacksamma. Dock så kommer vi behöva mer jaktflyg och helvete. Tyskarna är på väg. Den danska brigaden, eller den norska brigaden, förlåt mig, har varit tvungen att retirera över sundet. De får tillbaka och hjälpa till och hålla fienden stången. Här kommer det även den stridsvana danska brigaden. Förhoppningsvis kan de hjälpa till att hålla Köpenhamn tills vidare. Vi har också haft några flottslag här där slagflottan har dessvärre danskarna förlorat en ubåt. Jag håller noga koll på min political power som förhoppningsvis gör att vi mycket snart kan öka vår conscription. Vi behöver 150 political power för det. När vi väl har ökat vår conscription så kommer vi få ökat med manskap. Vad vi har gjort här som danskarna förhoppningsvis är mycket glada över är att vi har öppnat upp sundet, vilket gör att vi kan erbjuda danskarna någonting mycket bra. Nämligen en reträttväg. Samt även en anfallsväg. Förhoppningsvis så den tyska ockupationen av Jylland gör dock det mycket svårt för Storbritannien att få in trupp. Dock så borde Storbritannien och de övriga allierade lätt kunna få in trupp via Norge. Men Köpenhamn kommer antagligen att falla om ingenting ändras i den nuvarande situationen. Men danskarna har 5 brigader i Skåne just nu. Och våra egna förband har gått tillbaka. De får 13 brigader flyttar danskarna nu över till Köpenhamn. Jag undrar om det räcker för att hålla stad. Framåt! Till Köpenhamn! Och håll staden. Tyskarna lyckas faktiskt under en rätt imponerande bragd hålla stånd här. Dessvärre så trycks våra trupper tillbaka ytterligare en gång. Och det tyska anfallet mot Köpenhamn fortsätter.
det här går inte bra. Men vad som dock är bra nu är att vi kan utöka till extensive conscription, vilket gör att vi kan öka vårt manskap. Det är bra för oss därför, men mindre bra eftersom vi nu har förlorat vår handel med USA. Vi kommer vara tvungna att försöka hitta... För det första så ska vi inte ge amerikanerna flera av våra fabriker. Sovjetunionen är av någon outgrundlig anledning villiga att handla med oss. Och vi får helt enkelt försöka glömma vad de gjorde med Finland. Och istället välja stoltheten. Och köpa det vi behöver av dem. Tur är vi nästan självförsörjande på de flesta av metallerna vi behöver. Så där har vi i alla fall inga problem. Men gummi kommer vara ett bestående bekymmer för oss. Samtidigt har fienden luftherravälde över Östersjön, vilket inte är bra alls. Vi har även sänkt en tysk ubåt, U2, är sänkt av HMS Jakob Bagge. Vad vi dock behöver göra med är att från och med nu behöver slagflottan få så många jagare de kan. Så vi kommer bygga 5 stycken jagare av Göteborg-klass per år, vilket faktiskt är en rätt okej klass. Hade vi kunnat bygga 6 stycken jagare på ett år, då hade inte vi behövt köpa 4 stycken italienska, det kan ju vara meddela. Opsilandra-affären hade aldrig hänt. Å andra sidan, Opsilandra-affären skulle aldrig hänt. Och Kina är plats oavsett. Våra trupper får allt mer erfarenhet i slaget om Köpenhamn. De är nu att betrakta som åtminstone tränade trupper. Och med 15 danska brigader som skyddar stad så kan vi förhoppningsvis se fram emot en snabb seger. Eller åtminstone att tyskarna håller sig på mattan. När det kommer till stridsflygsdivisionen så tar de förluster av B4 Heart, vilket gör att vi kommer tvungna att bygga fler B4-or, vilket dessvärre kommer ta från stridsvagnsproduktionen. När det kommer till taktiska bombplan av typ B3 Junkers så behöver vi nog etablera en flygflottilj med 48 av dem. Det är lite fånigt att vi bygger ett flygplan vi faktiskt inte lyckades strid. Och det där är då 13:e stridsflygsdivisionen. Och våra B3 Junkers kommer då ägna sig uteslutande åt att understödja våra trupper. Fienden har massivt jaktövertag i Danmark. Håll ut, mannen! Vi har visserligen döpt brigaderna efter länderna de skulle verka i. Första brigaden Norge kallar vi den. Eller ännu värre, vi tar bort Norge från namnet här, därför att tanken är att... Vi är på väg på vika, fortsätt anfall! Namnen som de får nu är att anse som segernamn, om ni kommer ihåg de här flaggorna som vissa av de svenska förbanden har. Så har de segernamnflaggorna som handlar om vart regementet i sin historia har slagits. Och Norge, ni vet att ni får gå igenom mitt land, va? Att ni får gå igenom mitt land för att liksom hjälpa till här nere. Sen så gör i och för sig norrmännen något mycket klokt, de skyddar sina hamnar. Så jag tycker inte klaga över att de och danska flottan försvarar vad som egentligen är vår flank. Istället så kommer kriget fortsätta.
Det har slaget vid Danmark har övergått till ett hemskt skyttegravskrig. Danmark slipper dock svälta tack vare matleveranser som skickas till det tacksamma mindre landet, och där var Danmark dessvärre tvungna att kapitulera. Det gör att våra flygförband ska nu fokusera sig på att understödja Sverige och svenska mål. 13:e stridsflygsdivisionen och 11:e stridsflygsdivisionen kommer nu ha mindre kortare distans att flyga. Samtidigt så finns det en lång... Samtidigt så anfaller fienden oss med sitt flyg, så vi kommer bygga ut luftvärnet över Skåne. Dock så ska vi nog fortfarande ha se till att våra... Att våra försvarsverk är bra. Han... Det här är ju i och för sig inte vår bästa general, så egentligen borde vi låta Erik Af Edholm ta över insatsstyrkan. Han är en mycket bättre general nämligen, och det gör att både attack och försvar är dels en 20% bonus, vilket är betydligt bättre, om jag ska vara helt ärlig, än låt oss säga 5%, vilket är alternativet. Samtidigt behöver vi se över vår produktion också. Tyskarna anfaller över sundet, men det faktum att det är över sundet och det faktum att det här stället är befäst gör det svårt för tyskarna. Fientligt flyg har anfallit våra ubåtar. Och uppe i Bottenviken har det varit ett slag där vi förlorade 4 jagare, men brittiskt och franskt flyg lyckades hjälpa oss att sänka en tysk jagare. Det var inte ett bra resultat för slaget i Bottenviken, om jag får säga det här. Slagflottan retirerar i hamn. Det är lite intressant, för egentligen ska deras flottbas inte vara i Göteborg, utan slagflottans flottbas ska faktiskt vara i Svealand. Samtidigt har de där kåpistarna vi beställt blivit klara, så vi börjar att producera dem. Samma sak med våra nya bombplan som har blivit klara. Och på den punkten behöver jag slå upp en sak bara. Där hade vi vad den hette. Jag behövde... Som sagt, jag är manisk med att få mina flygplan rätt för det här. Så B16 Caprioni heter det planet som vi tycker. Egentligen är det också en italiensk modell, men vi kör på tanken. Eller ännu bättre, vi gör så här. Det där, vi frångår det. Vi frångår det helt och hållet, utan vi kallar den B16 Blenheim istället. Eller ska vi ha Wellingtons? Ja, låt oss säga... Vi säger att B16 i det här fallet är Wellington-plan, för vi kan ju inte liksom använda italienska plan längre. Italien skulle bli sura. Dessutom är Wellington en något bättre maskin, så vi säger helt enkelt att B16 är Wellington-plan. Samtidigt är våra Gini-Sverskis tillräckligt bra för att vi egentligen inte ska behöva ha större problem med dem. Vi kan tydligen forska, och det har vi underlåtit att göra. Och då tycker jag att vi forskar fram fler understödsvapen och bättre understödsvapen. Samtidigt som vi också uppgraderar våra ingenjörskompanier så att vi förbättrar vårt försvar. Just nu är det av största vikt att vi håller tronen. Så vi markerar därför en frontlinje. Jag sa vi markerar därför en frontlinje. Tack så mycket. Manöver.
Och förhoppningsvis så kan vi på det viset se till att ge tyskarna förluster. Från och med nu så kommer dessutom att slagflottan. Ah, den håller på att reparera, men den ska egentligen göra det i Svealand. Samtidigt håller undervattensflottan på att anfalla en tysk slagskeppsflotta. Det är bara det att våra ubåtar håller på att få fullständigt med stryk på den punkten. Och vi förlorade 4 ubåtar. Vilket inte är bra alls. Tyskarna fortsätter sina anfall, men de är dödfödda mot det starka försvaret här. Vilket är bra, vi kan visa att Sverige faktiskt står pall. Att Sverige... Ah, fan också, tyskarna har tagit Borgholm. Det är nu vi egentligen borde ha en amfibiekår som vi skulle kunna skicka för att befria Borgholm. Men de har inte vi det. Samtidigt så ska vi dock börja med att omorganisera kavalleribrigader. Och göra kavalleribrigaden fullständigt motoriserad. Och då kan vi också lägga till... Får se nu här. Engineering Company, klart. Kavalleribrigaden kommer helt enkelt fortsätta vara namnet för våra motoriserade förband. Och förr eller senare så kommer våra hemvärnsbrigader att, eller våra armébrigader helt enkelt, att ersättas med sådana förband. Men det kan de inte göra så länge som de håller i gränsen, så att säga. Tyskarna fortsätter att försöka anfalla över sundet. Det går inte särskilt bra. Per Albin Hansson håller dem stången. Så länge norrmännen lyckas bra med sin uppgift så vi ska dock etablera ytterligare en jaktgrupp som agerar över södra Sverige när den väl är klar. Vi behöver mer jaktflyg helt enkelt. Dock så... Rumänien kapitulerar lite av sitt territorium till Sovjetunionen. Dock så ska vi skicka den stridsflygsdivisionen till Västergötland istället. Kom igen, skynda på. Ni ska till Västergötland. Och istället för 14 så blir ni 31 stridsflygsdivisionen. Samtidigt så tycker jag dock att vi flyttar ner... Att vi flyttar ner de här två flottiljerna och låter dem agera över södra Sverige egentligen. Och du ska väl med all rätt faktiskt bli 41:a stridsflygsdivisionen. Därför att ni hör hemma i Svealand. Ni har bara blivit tillfälligt förflyttade fram till... Nazi-Tyskland försöker fortfarande bryta igenom våra skånska försvar. Men skånska bröder står och håller... Åttonde stridsflygsdivisionen har inte skickats in i strid ännu. Helt avsiktligt. Samtidigt så behöver vi utveckla vårt pansar. Så att Raubautier om 50 år kan skriva en låt om pansarmarschen in i Danmark för landets befrielse. Vad menar ni? Har de redan skrivit en sån? Ja, det har de antagligen. Det är Raubautier vi snackar om. Jag tycker det är faktiskt väldigt roligt att de gnäller om att den här flygflottiljen inte har någonting att göra. Det är 8 flygplan. Vad ska de egentligen bidra med? Vi ligger dock efter i produktionen och det är jag missnöjd med om jag ska vara helt ärlig. Vi har inte ens lyckats få ut stormkanonvagnar till alla förbanden.
slagflottan anfaller fientliga krigsfartyg. Vad vi dock har misslyckats med, det är att vi vet egentligen inte vad fienden sysslar med. Så vi kommer vara tvungna att forska fram lite på den punkten när vi väl får utrymme till det. Efter Deep Operations. Det öppnas en grekisk front på grund av att Italien har valt att anfalla Grekland. Förhoppningsvis innebär detta mindre tyska trupper här uppe i Norden. Vi har förlorat ytterligare 3 ubåtar, men de lyckades sänka en tysk lättkryssare. Inte ett bra byte, om jag får säga det. Så, vi överger Deep Operations och ser till att vi forskar fram radioutrustning istället. Vi behöver faktiskt göra det. Vi har neglerat att göra det. Japan vill nu ha franska Indokina. Och Trotsky överlever ett mordförsök. Det var ju trevligt. Samtidigt fortsätter striderna kring sundet när tyska brigader försöker att storma den svenska försvaret. Sjöstrider pågår utanför Bornholm där våra tunga kryssare har gått till strid mot 2 tyska slagfält, nämligen Scharnhorst och Schleswig-Holstein. Uttalade jag det rätt? Det tror jag fan inte. En av våra jagare har blivit sänkt. En polsk jagare är med i det roliga. 4. Vi har förlorat 2 jagare. 2 jagare och den polska jagaren har blivit sänkt. Vi har förlorat den lätta kryssaren Gotland. Och den tunga kryssaren av Sverigeklass Gustav den femte. Samt ytterligare en tung kryssare har blivit förlorad. Det spelar egentligen ingen roll därför att vi ser till att fienden får smaka på sin egen medicin när vi sundet. Just nu så har Nazi-Tyskland tagit ungefär 250 000 förluster. Storbritannien har tagit 100 000 förluster. Långt här nere med 2% war participation så har vi tagit ungefär 7 000 förluster. Jag spenderade mina barndomssomrar i Österrike. Min tyska är perfekt. Jag kan säga Ausländer, nicht verstanden. Se, min tyska är helt perfekt. Dessutom, att prata tyska är att tillhöra fienden. Om du säger att min tyska behöver bli bättre, då säger jag nej, min svenska behöver bli bättre. Jag pratar inga fiendespråk. Alla som kan prata tyska får rapportera antingen till anstalt eller till FRA. De enda som pratar tyska i det här landet är de som dör på Helsingborgs stränder. Alltså, tyskarna vet verkligen inte när de ska ge upp. De fortsätter att försöka krossa sundet som om det fanns en bro där. Och det gör det faktiskt inte. Ska vi hålla val i krigstid? Det är en intressant moralisk fråga som egentligen redan är besvarad. Sverige hade under den här perioden en krigsdelegation från och en samlingsregering. Där alla partier var representerade. Man valde helt enkelt att instifta så kallad borgfrid, vilket gjorde att man slöt samman för landets väl helt enkelt, istället för att käbbla inombördes. Men vi kommer att hålla val som vanligt. Per Albin Hansson, som kämpat starkt för den fria rösträtten, är mycket starkt för den. Vi ska också se till att en marinchef som är expert på decisive battles
tillsätts. Vi har 7 tunga kryssare, 1 lätt kryssare och 1 jagare kvar. Slagflottan behöver få fler fartyg. Det är bara det att vi har inga fartyg att ge dem. Inte utan att... sidosätta andra projekt. De får nöja sig med de jagare de får. Samtidigt ska vi också se hur striderna över landet går. Fienden verkar inte vara så intresserad av att skicka in markunderstöd. Samtidigt så har våra plan skjutit ner en hel del fientliga flygplan. Närmare bestämt 2 stycken. Trots att de ligger i underläge. Samtidigt så förstörs en hel del fientliga trupper av våra jaktsvep. Eller våra attackflygplan. Det är fortfarande en oro huruvida vår produktion lyckas att hålla jämna steg. Men vi ska se till att vi ser fler av G9-orna. G9-orna kan hantera Messerschmitt-planen. Egentligen behöver vi inte fortsätta produktionen av artilleri och liknande. Men jag väljer att hålla den uppe i alla fall. Samtidigt ska vi lägga till Recon Company. Till den här brigaden. Logistics Company. Field Hospital. Så fortsätter mekaniker någonting att göra. Förband är klart. Tyskarna fortsätter att anfalla över sundet, vilket egentligen bara är bra för oss. Vad tycker ni? När kriget är över, visst ska vi ha Pommern tillbaka. Vi kommer antagligen få lägga krav på vad vi vill ha när Tyskland har kapitulerat. Jag tycker att vi tar svenska Pommern tillbaka. Jag menar, det finns en stad som vi tydligen bara hyrde ut i 100 år eller så. Jag tycker att åtminstone den staden bör vi tillbaka. För tyskarna visar än så länge ingen kapacitet att ta sig över sundet. Vilket är bara bra för oss. Man tycker att de borde ge upp snart, men det faktum att de inte gör det är egentligen bara till vår fördel. Konstruktion blir, eller vårt byggande i landet blir dock aningen lidande av det faktum av att vi har construction engineering nu, vilket gör att mycket av det vi bygger byggs snabbare. Men egentligen så borde vi byta till att det som repareras får prioritet samt att det är gratis för oss att göra det. Vi kan också byta fokus för att se till att vårt flygvapen får sina flygplan snabbare. Men just nu är inte det vår främsta prioritet. Vi ska förresten inte ha den där infanteribrigaden. Därför att det är en hemvärld. Jag är inte dum i huvudet. Jag borde givetvis lagt till brigaden och sen utbildat den på... utbildat om den, men det spelar man får ta. Vår insatsstyrka har dessutom blivit en väldigt kompetent styrka som för sig väl i reguljärt krig. Samtidigt så har Storbritannien precis fört över flygplan till våran flygbas i Småland, vilket är välkommet. Samtidigt Kanada, det brittiska Indien, Fria Frankrike och Polen. Ja, jag vet. Jag håller på att bygga den riktiga templeten. Det är bara det att... jag har liksom inte poängen till det. Jag hamnade i krig långt innan jag
hade väntat med det. Jag hade väntat med att de åtminstone skulle vänta till april 1940 innan de anföll och att Sovjet inte skulle vara, ha anfallit Finland under den tiden. Hjälp! Ungern har gått med i kriget mot oss. Säkerligen så är vi dömda till undergång nu när Ungern är vår fiende. Eller vad säger ni? Assembly line production så att vår produktion blir bättre. Mechanical computing som ser till att vi får bättre forskning inom dekryptering, för det kommer vi också behöva. Rumäner. Seriöst? Vad kan rumäner tillföra tyskarna på den här fronten? Det är min fråga. Jag har inte riktigt åsikten av att de kan tillföra någonting alls, men... Okej, så Rumänien har dessutom förlorat en hel del landområden därför att Tyskland ville göra någonting hit eller ditåt. Striderna har fortsatt. Ett franskt flygplan har blivit förlorat, men vi lyckades sänka kryssaren Emden. Vår flotta har även sänkt en fientlig jagare och har återigen engagerat det tyska slagskeppet Schelsten. Vad fan hette det för någonting? Jag såg inte tillräckligt länge vad det hette. Vi har åter engagerat en tysk flotta med två lätta kryssare, två jagare och det tyska slagskeppet som verkar välja att retirera snarare än göra något. 31:a stridsflygsdivisionen verkar inte ha så mycket att göra, så vi får väl skicka upp den trots mina reservationer om att använda ett ofärdigt förband. När det kommer till riktigt templet så är min tanke att alla stridsvagnsproduktionen ska övergå till att producera medium tanks, alltså medium tunga stridsvagnar. Eller, egentligen så kan man ju faktiskt säga att det är stridsvagnen lagom. Den är inte för stor, den är inte för liten, den är lagom. Men det gör i och för sig att vi kommer behöva göra en annan sak med våra stridsvagnar. Landsverkarna tänker jag inte plocka i strid, utan vi kommer att bara använda den så att vi kan forska vidare inom stridsvagnar. Faktum är att jag tror att vi övergår till att forska fram mechanization effort och sen armored effort. Så att vår forskning av nästa stridsvagn går fortare. Ja men precis, stridsvagn L. Jag tror vi precis har bestämt vad vår medeltunga stridsvagn ska heta. Den får heta stridsvagn L. Vi har spikat det nu. Vår produktion av bland annat motoriserade fordon fortsätter, vilket är bra. Och vi har faktiskt kommit i kapp med produktionen av stormkanonvagnar. Det är bra. Jävligt bra. Vilket innebär att snart har alla förband som ska ha sina stormkanonvagnar tillräckligt av dem. Sen att... Oops, helvete. Det där var inte avsiktligt. Jag skulle fylla på min dricka och jag lyckades med... Konststycket att tappa korken. Det är... Att prata i en timme är någonting jag är förvånansvärt bra på, men... Behöver fortfarande min dricka när jag gör det, så... Vi ser till att omedelbart... Jag tror faktiskt att vi... För att köpa oss lite mer tid så ska vi... Från våra stormkanonvagnar forska fram självgående artilleri till vår templet. Det kommer gå fort dessutom.
Ytterligare ett tyskt slagskepp har angripits av vår flotta. Samma slagskepp och det stycker. Tydligen tycker tyskarna inte om att möta 7 tunga kryssare. Nej men titta! Vi har HMS Psylander och HMS Puke. Trevligt. Det är bra att veta att vi har döpt fartygen rätt. Och ship designer, när får se vad har vi. Vi behöver bygga bra jagare. Vi etablerar Kockums helt enkelt. Oh, herregud. Jag tror att de precis besköt Malmö. Såg ut så i alla fall. Ytterligare strider med där lätta kryssaren München, Nürnberg, Berlin och Leipzig har gått strid. Jagaren Wolf. Och Karlsruhe, Hamburg. Fiendens slagskepp fortsätter att avbryta striden. Tyskarna har förklarat krig mot Jugoslavien. Vilket kanske inte var så optimalt för dem. Vi har sänkt en tysk jagare utanför Malmö. Vilket är trevligt. Faktum är att jag tror att jag ska skicka 41:a stridsflygsdivisionen på att anfalla hamnar i Östersjöområdet. Att anfalla hamnar är det perfekta uppdraget för våra taktiska bombflygplan. Jag skulle faktiskt också vilja skicka några av våra störtbombare ut för att anfalla sjöfart. Men dessvärre så tar störtbombare oftast stora förluster när de gör det. Dessutom så har vi redan understöd från Kroatien kapitulerade fan också. Understöd från Frankrike och Storbritannien som gör det åt oss. Så vi behöver faktiskt inte göra så mycket mer än så. Bra, våra stormkanonvagnar produceras i bra takt. Då slår vi av på produktionen så vi frigör åtminstone 2 fabriker. Och uppe där har vi ytterligare en strid mot fienden. Vårt tunga, självgående artilleri är snart klart. Dessvärre lär det kanske inte vara världens bästa. Men vi får se helt enkelt. Vi ser helt enkelt till att forska fram stridsvagn N31 nu. Aningen gammal bara. Det är det som oroar mig. Men mechanization effort är snart klar, så förhoppningsvis så kan vi få armored effort snart också. Och då kanske sänka utvecklingshastigheten för nästa stridsvagn. Så vi kommer fortsätta ett tag till. Tyskarna har slutat att försöka anfalla över sundet, vilket är smart gjort av dem. Så, motoriserat, klart. Nu ska vi fylla med stridsvagnar och sen så en eldunderstödsdel här. Men först så ska vi se till att vi har armored effort, vilket gör att vi får research bonus för bepansrad teknologi. Och där slutar vi faktiskt idag. Därför att vi har just nu hållit på i ungefär en timme och jag hade faktiskt tänkt mig att de här avsnitten ska inte bli så mycket längre än så. Således har vi gått i strid för Danmark och Finland.
Norge har inte gjort så mycket, men Norge ger oss faktiskt en rätt vettig hamn som vi kan använda. Titta bara på hur mycket som går ut ur Trondelag. Alltså det är en sinnessjuk mängd supply transfers därifrån. Och det är även bra för oss eftersom det innebär att vi kan få supplies därifrån. Dessvärre kan vi inte få mycket mer än så, men det funkar. Så tack för att ni har hållit mig sällskap, det har varit mycket trevligt. Och det är allt för den här gången. Vi får se om vi fortsätter mer ikväll eller om det får vänta tills imorgon. Men tack för att ni har hängt med. Och nästa gång ska vi se om vi inte kan lyckas befria Danmark och förtjäna den eviga tacksamheten från den danska nationen. Tack för mig och ha en trevlig helg.